Nummer 20. Du filmar nu? Ja. Allt detta ska skjutas här. Alla de här tårtorna, där har vi alla. Royal. Titanium Salut till exempel. Där finns... Ja, ett minut gärna. Thunderstorm. Sofia Holm. Marcelien Borg. Fredensborg. Och sen är det ju dem. De är ju jättefina. De är riktigt stora också. Fortis. Lägg på. Kan du lägga på din hand så man kan se hur stor den är? Ja, det ser man inte ändå. Nej. Vi skjuter med ett minut. Jag råpar bara till dig. Skjuter med dig. Ja, ja. Den ser bara ut. Har du två vart? Det går väl alltid att se en fejler. Så slänger jag in dem en gång. Ja, det är bra. Super. Det är utmärkt. Då börjar nu. Vi börjar nu här med raketerna. Ja, ja, bra. Är nu tänder vi den första här och det kommer till att vara. Och det hade vi en whistleblow-raket och de är jättefina. På långt håll hör man alla gässen flyga upp. De är jättebra. Nästa är Golden Bullet, en ny jättestor raket. Vi får se hur den ser ut. Man skjuter den. Ja, den var jättefin. Jag går alltid efter en 5-gradig skala och så sätter jag lite poäng på dem hur bra jag tycker de är. Nästa är en supernova. Det är en tjock fontän står där. Ja, det var helt okej tyckte jag. Nästa är ett 36 volt multishot batteri, 36 skott. Och det ska kosta 199 danska, så det är alltid beroende på. Ja, det var så fint. Nästa måste ju vara ett titaniumbatteri med 15 skott i. Det kostar 249 danska. Ligga en back, det var en thunderstorm. Det är den. Nästa måste vara Sofie Holm. En 16-skottare. Den vet jag inte var den. Där hände någonting i planeringen.
var Sofie Holm. Nu kommer nummer 8, Dragesholm, 20 skott, 199 danska ut till konsument. Okej, den också. Sen kommer Engelsrud batteri, 30 skott, 299, så den ska vara lite kraftigare. Den var väl sådär. Nästa är Koldinghus, 42 skott, 399. Den gick inte riktigt som den skulle, men jag tror de tar en samma dag till och skjuter. De har nog en i reserv, tror jag. Så vi tror de tror de skjuter. De kör nummer 10 en gång till. Koldinghus, 42 skott. Var lite klen, om man får betänka att den ska kosta över 500 svenskar. Nej, den var för klen till det.